Jag är konstnär och jag jobbar för tillfället med linoleumtryck. Jag har just avslutat en serie collage som ska ingå i en bok som jag gör tillsammans med poeten Kenneth Clements. Det är ingen större skillnad på hur min vardag ser ut nu, coronapandemin, jämfört med annars. Jag bor på landet och jag jobbar ensam hela dagarna. Jag tycker att den här pandemin, covid-19, känns som en film. Alltså det känns som en dystopi, en Hollywoodfilm eller en skräckfilm, The Road, 28 dagar senare och så vidare. Det känns som man har sett det komma eller känt att det skulle komma under lång tid. Någonting skulle hända. Det var ohållbart som vi levde och som vi höll på. Och kanske kan detta få oss att stanna upp lite och fundera. Jag hoppas det.